Hej, nu tänkte jag visa mina naglar. Så, ja, jag ska ut dem. Jag har mina nagelgrejer och fick in nagelgrejer på den här lilla lådan. Ja, då ser lådan ut så här då. Och för typ där. Så nagelgrejer. Så har jag den här först. Den här Quetty Clay and Night Queen. Så det är så nagelkräm. Nagelkräm. Ja, sen så har jag så här med olika saker. Typ step 1 and out. Step 2 smooth. Step 3 matte. Step 4 shine. Så det är vanliga här. Och där så är det 2 steg flash den här. Ja. Sen så är det en helt vanlig stil. Sen då kommer mina naglar här. Och så får jag så tugg. Så öppnar man där då. Nu spegel där. Där är jag. För jag får få en datum. Ja, sen så är det då mina naglar. Det är det där. Där pen knife. Det är så här. Den är väldigt mycket. Den här. Sen så har jag även den här. Det står inte nummer på den här. Jo. Det här var nummer 124. Och det här är nummer 54. Ja, så ser det här ut då. Dåligt ljus. Vi får leva med det. Sen så är den här som jag gillade väldigt mycket när jag var liten. Så ser den ut. Och det innebär jag har väldigt mycket depend. Där är då depend. Jag kommer säga när det inte är depend. Jag har väldigt mycket depend. Så här är nummer 112. Så där. Nu ska jag ut det. Ja, sen så är det ett nytt i slut. Och det gillar jag också väldigt mycket. Och ett nytt nu så jag ser numret på det här. Men ja. Sen så har jag även ett sånt här. Och det är väldigt mycket. Ja. Och det innebär 144. Så har jag ett top coat. Independence och genomskinligt. Top coat. Och sen så har jag det här. Och det är nummer 191. Sen så har jag mitt sista dependence. Tror jag. Ja. Det tror jag. Ja, där. Jag ska köpa, jag älskar att köpa dependnaglar på underled. Och det då, och det innebär 250. Det kostar typ ett naglar. Där kostar det på 15 kronor. Och här kostar det typ 35. Sen så har jag ett naglar på H&M. Det är gult. Och här står det inte. Det är gult då. Det är väldigt fint. Sen så har jag ett lite grönt. Ja. Sen så har jag ett lila. Och sen så har jag ett rosa. Sen så har jag då ett de här är från Sephora. De här Sephora. Och man kan sätta ihop dem så här. Vänta, så. Vissa. Du får dra på. Så, typ. Så. Så. Man får 4 stycken om man köper det. De väljer ut själv när man är blond eller mörk. Eller vilken hårfärg man har så.
väljer de ut då. Vilken färg. Men vi får inte fastställa för det. Här, men man sätter det i alla fall ut så de kommer ta spåra. Och då sätter jag dem. Därför ska jag silvriga. Och det heter Mirror. Så spegel. Så ser det ut. Det står inget nummer på dem. Jo, nej. Men det heter Mirror för det står där. Ja, sen så är det här rosa, det är väldigt fint. Så ser det ut, och det heter Red Berries Smoothie. Så där också under. Sen så har jag det här väldigt fint glittrigt. Och det heter, det är så här stora bitar i hjärtan. Så det är väldigt fint. Och det heter Silver Glitter. Sen så har jag det här, det guldiga. Och det heter Gold Digger. Så de 4 spåra vilken har jag då. Så de har jag. Och sen så har jag även ett. Eller det visar jag sen då. Sen så har jag. Nu kommer vi till Isadora. Och det är sånt här. Jag bara Isadora, för jag hatar Isadora nagellacken. Så jag bara nej, varför jag vill ha det här magnet. Nej, funkar inte alls, tycker jag. Så det var dåligt köp. Och då kostar det 34 kronor. Så ja, men så ser det ut. Och det ser så då också. Så det står här mails där. Och så är det typ en saken där. Och ja, den här I don't like it. Och det är i vad den heter, Inima Neons. Och det är nummer 8. Så där under, och så här, så det är väldigt fint magnetiskt. Men det nagellacket tyckte jag var ja, jag tyckte att det var jättefint det här. Ja. Så där då. Och jag tyckte att nagellacket var fint, men det var Hulting och ni som tror att det här funkar, som hade ni tycker att det funkar. Ni tycker det liksom, men ni som vill ha sånt, alltså det är ingen idé att köpa det, för det funkar inte, tycker jag. Det är jättedåligt med mina naglar. Om man skulle hålla här och räkna till 15, så, eller hur? Så, då skulle man räkna till 15. Tror jag, ja. Och så här 15 sekunder skulle man hålla så, nails, och så base top coat. Ska man ta base top coat i färgen. Ja, det, och det gillar jag. Sen kommer vi till, jag har ett nagellack som är från Paris Memories. Så ser det ut, och det är glittrigt, väldigt små glitter. Så ser det ut, och det är färg eller nummer 8. Och vad det heter vet jag inte. Det är väldigt så här flitigt fint. Sen så är då nagellack från Roger Cat of Sweden, Star Nails. Så ser det ut, och det är nummer, tror jag inte att, ja, nummer finns inte. Nej. Men så ser det ut. Det är väldigt fint. Det är så rosa och jättefint. Jag har dock inte använt det, men ja, no. Sen så har jag ett svart och en sån här check. Och det är nummer 29. Så ser det ut, och det är svart helt vanligt. Och sen så är det här är det finaste nagellacket jag har. Alltså det är så här rosa. Alltså det är så ljusrosa. Om man väljer mellan de här. Sen de är ganska sådana färger. Så den här, den är rosare. Den är finare den här än den här. För den här är
lite mer skimrig. Som sagt. Och den här är en lite rosa. Så, ja, sen sist men inte minst har jag mitt så har jag mitt franska, vad heter det? French manikyr, fransk manikyrset. Ja, mitt franska manikyrset har jag då. Först så är det ett base coat. Sen så är det då ett white tip. Och sen så är det ett top coat. Så ja, det är då mitt lilla franska sätt. Som sagt, jag kanske kolla på vad det är. Så är det.